slikt bultrade där för porten. Det ekade i hela huset. Han befallde sin betjänt att öppna. Han tyckte att statyn sa något till honom. Ångrar du ditt liv? Men han slungade sitt nej mot stenstolen som ett vapen. Den fruktansvärda handen som inte släppte sitt grepp strömmade is och eld. Och då djuren förnam hur köttet smalt bort. Han höjde sina armar och klamrade sig fast vid den obarmhärtiga foten på sitt bröst. Så pressades han ner genom golvet.